det är ett litet företag så det är lätt att nå inom olika avdelningar. Om man ringer till Bengan på service så kan han gå ut på konstruktion och titta där. Och läckant reservdel ligger ju intill det också, så är det något så löser vi det. Ja, utvecklingen går ju framåt med tanke på att det kommer lite större maskiner nu då, som 1450. Och med nya nafflådor, med bättre markfrigång och ny media och ja, stabil i största allmänhet.